Tänkte visa här hur ni kan beställa kläder med Cefius kenneltryck. När ni går in på hemsidan så kan ni välja personalisering. Titta här. Då kan du ta bort det här trycket. Och sen kan du gå in och välja produkt själv. Kan du välja precis vad du är sugen på för produkt. Vi kan ta den här söta gulliga. Och så väljer vi den. Då kan du även ändra färg här nere, produktfärg, vill vi ha en blå. Och sen kanske jag vill ha trycket på baksidan, trycka på bak. Och sen kan jag välja motiv här. Och då kanske jag vill ha turkos. Då kan jag även dra här och göra den så stor som är möjligt, eller mindre. Jag kan även flytta på den. Så. Och så nej, men jag vill ha en annan färg. Men då tar jag bort det. Motivet, så kan jag ta ett nytt motiv. Vi kan ta en grön. Så. Så där. Nej, men jag vill testa med den här färgen. Men det tyckte jag inte var bra, så testar jag med den färgen. Ja, men då kör jag den. Tyckte jag var bra. Och så kan jag beräkna pris. Och då måste jag välja storlek här. Och så lägger vi den i kundkorgen. Och så kan jag välja att fortsätta handla. Så väljer jag en annan produkt. En t-shirt barn. Så vill jag ha den på framsidan istället. Ta bort den. Du kan även ha både på fram- och baksida samtidigt. Och så väljer jag motiv. Och så väljer jag en vit. Så vill jag ha den lite mindre. Så vill jag ha den längre ner.